Hej, nu är det så att jag har varit och shoppat och tänkte visa lite vad det är jag har köpt. Alla saker har jag redan testat idag och det måste jag på mig. Men jag vill visa i alla fall. Det första är det här pudret från Smashbox. Jag använde det innan. Ser ut så här. Täckande puder bara. Från Smashbox. Jag har det i färgen 1. Jag kan verkligen rekommendera det för det är svinbra, verkligen. Sen då var jag inne på Sephora och jag har längtat så mycket efter att handla där inne. För det har precis kommit till Göteborg. Och tänkte att jag skulle storkoppa där inne. Men nej, jag hittade inte så mycket. Men i alla fall den här foundation har jag velat testa så jäkla länge. Jag har det för en Light 4. Och alltså den är verkligen så bra. Och den har jag använt med min Beauty Blender. Som jag även köpte den med. Och man ska ju blätta ner den och använda foundation. Alltså det är det bästa någonsin. Jag fattar inte varför jag inte har testat det innan. Men man blir alldeles här len och det känns inte kakigt. Ingenting. Alltså den är så bra. Så jag kan verkligen rekommendera att använda en sån till foundation. Jag var inne på H&M. En ny puderborste från Real Techniques. Så detta är deras powder brush. Och den är verkligen... så skön alltså. Den är så skön. Jag har ju typ hur många borstar av dem som helst. Den vill han till. Och då köpte jag även en shading brush från Real Techniques. En lite mindre borste jag har ju typ den och så har jag en massa andra. Men alltså de är verkligen så bra. Sen gick jag in på Åhléns på deras makeup store. Alltså makeup store är mitt favoritmärke och har alltid varit. Jag har haft deras foundation, jag har puder. Tyst! Tyst! Manne! Så jag blir tokig på dig. Ja, sen var jag i alla fall då inne på Åhléns på deras makeup store och ville ha en läpparna. Den här är matt och det är den jag har på mina läppar nu. Det blir lite Kylie Jenner läppar typ. Jag gillar det skitsmycket. Det är fint när man har så mycket ögon som jag har idag och har ett par neutrala läppar. Och då köpte jag även två ögonskuggor. Den ena är deras gamla kollektionen, den var runda och den här är i Glamodassam, jag kan inte säga det, ja, skitkonstigt i alla fall, men det är lite så här fläckig med en massa olika färger så man blir inte riktigt samma, så som man kanske ser på mina ögon, så man blir inte, det blir inte exakt samma färg, det blir lite melerat typ, vilket jag tycker är väldigt fint och de är väldigt billiga nu, de här, de gamla. Sen vill jag prova en av deras nya då, som är så här, det är grön, jag tycker den är jättefin. Och den är lite grön, mörkgrön, glittrig i alla fall. Hur fin som helst. Ja, jag älskar den, verkligen. Jag har den i sidan här. Sen har jag alltid, eller jag har haft deras puder innan, deras löspuder. Men nu har den kommit i en ny form och jag vill ha allt. Som är det nya. Så jag var tvungen att testa. Men det här pudret har jag haft innan i alla fall. Men inte i den här förpackningen. Och de ser ut så här i. Så bara man. Alltså det är ett löspuder för typ. Lägga under ögonen och lägga ögonskugga. Så de. Alltså jag älskar verkligen det här. Och det gör även så att du inte blir så här glansig i ansiktet. Vilket jag har väldigt lätt att bli. Olje typ. Så det var de sakerna jag har köpt. Jag är så himla nöjd. Även om det sved lite i plånboken, men det var det värt. Så ja, det var alla saker jag hade köpt i alla fall. Ja, det är kul att visa vad man har köpt i alla fall. Hoppas ni gillar den här videon. Hejdå!